nu då. Maria går på vägen som leder in till byn. Hon sjunger och hon skrattar åt lärkorna i skyn. Hon är på väg till torget för att sälja lite bröd. Och solen lyser varm och stor och fär. Gör himlen röd, la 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 la. La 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 la. Hur är det med händerna? Kan vi klappa dem i takt samtidigt som vi trallar lite? Har vi några händer? Så där ja, är ni med nu då? La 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 la. Det var en sån där låt.